finns en risk att jag gör vissa av er besvikna nu. En kanal som heter Militärprylar ska ju rimligtvis handla om prylar. Men det finns ju en pryl som det faktiskt inte kostar någonting att bry sig lite extra om. Och det är ju kroppen. Så jag tänkte vi ska testa och spränga in ett avsnitt då och då som handlar om att träna. Träna inte bara fysik utan kanske också den mentala styrkan, alltså pannbenet. Det var ju fin krispig vinter så jag fick lite feeling och drog iväg en anmälan till Vasaloppet. Men Vasaloppet på natten. För då har vi ju, tänker jag, en övning som borde passa oss, eller hur? Det är långt, det är mörkt, man startar klockan 8 på kvällen och åker då rimligtvis in i kylan. Och så blir det också lite såna här funderingar kring hur man ska behålla energi och få kroppen att ta emot energi och sånt. Så att ni som inte är intresserade, ni kan ju sluta kolla, men ni som vill, häng med. Nattvasan 90. Och vips så var vi vid den klassiska Vasaloppsstarten i Bergaby, Sälen. Nu är det precis 27 minuter kvar till vi ska ge oss ut och staka 9 mil in i Dalaskogarna. Och då kan man ju slås av tanken på varför. Varför gör man sånt här? Ett svar är väl för att man kan. Ett annat svar, ett lite mer kanske seriöst svar är för att man inte accepterar förfall. För att man har en övertygelse om att det går att hela tiden utvecklas och fortsätta att växa. Jag lovade mig själv när jag fyllde 50 och det är snart 6 år sedan nu. När jag fyllde 50 så lovade jag mig själv att jag ska ha bättre fysik när jag fyller 60 än vad jag hade som 50-åring. Och då vill det ju till att man ligger i och gör såna här saker. Så att, då kör vi helt enkelt. Hoppas du har lust att hänga med en stund. Ja, jag ska inte tråka er med hela loppet, jag lovar. Det är ju en och annan timme man harvar på där ute i skogarna. Men starten först och främst, det är en mäktig upplevelse som är svår att jämföra med någon annan. Alltså när alla tänder upp sina pannlampor och de har eldar tända och det är Dalkullorna bjuder på lite kulning i kvällsmörkret och det är sån energi när alla släpps iväg. Vi piskar ju upp ett tempo som är som om vi ska åka 400 meter. Det går alldeles för fort från start och det är ju inte bara för man är på och taggad utan det är också för man vill positionera sig inför den första backen här. Direkt efter startrakan så går man över vägen och så kommer man in i Vasaloppets längsta och högsta stigning. Det är här folk brukar trampa av varandras stavar och det är också här som man faktiskt kan köra nästan slut på sig själv innan loppet knappt har börjat. Den här backen pågår i nästan 3 kilometer och då vill det ju till att man känner sin kropp och vet hur hårt man kan gå. Jag har varit hos Micke på Activitus för att få lite hjälp med mina pulströsklar och min syreupptagningsförmåga. Så då kan jag snegla på klockan och känna mig trygg att så länge jag inte går över 150 så kommer jag kunna hålla på väldigt länge. Och ska jag upp där så ska jag bara vara där tillfälligt och hetsa. Så kommer man upp för backen och då har man 87 kilometer kvar och nu känns det riktigt skönt. För nu kan man liksom börja sträcka ut, få in andningen, få in skidåkningen, komma igång. Sen ser natten ut så här. Man stakar på där i skenet av sin lampa och försöker hålla balansen och hitta spår och parera för såna här partier där vatten har gått igenom på sjöar och myrar så man slipper få pjäxorna fulla med iskall sörja. Och så försöker man hitta kompisar här och var. Klungor som håller en bra fart för att antingen dra mig eller där jag kan hjälpa till att dra och så stakar man på så. Och här blir också energin viktig. Energin är ju minst lika viktig att träna på som bara fysiken. Du kanske vill trycka semlor, det kanske är din grej. Eller dricka sportdryck och dra såna här gels. Oavsett så måste du träna på energin så du vet att det här funkar min kropp med om jag håller på i många timmar. En annan aspekt som är starkt bidragande till att det här blir liksom en upplevelse och ett äventyr och också en peppande grej. Det är ju alla härliga människor som ger sig ut, tänder eldar. På vissa platser är det regelrätt party, det är som att åka genom en hägring. Så att, natten är på alla sätt och vis en helt fantastisk erfarenhet som jag varmt kan rekommendera. Och så kommer man in då i Moraparken och svänger upp på den här klassiska målrakan. Och så har man skidat sina 9 mil. Så nu vet du hur det åker Vasaloppet. Ja, men vad säger du? 5:28
Jag hade lite problem med kring 6 mil med ont i magen som fan. Jag hade svårt att behålla sportdrycken så att jag höll på att skita på mig där. Jag fick gambla lite grann och börja skippa sportdryck helt enkelt och bara köra lite vatten. Och då är risken att man går tom när man håller på så här flera mil. Va? Så att jag hade inte så mycket pulver kvar, ska jag erkänna, på slutet där. Men hoppas du blev lite inspirerad. Man behöver ju inte åka Vasaloppet, men fan, det är vår nu. Dags att börja röra på sig, få igång köttet. Det är en väldigt enkel sak om man tänker på temat att förbereda sig för olika typer av kriser och katastrofer. Att se till att hålla sin fysik i god form. Och då menar jag inte bara gå på gymmet och lyfta tungt och bygga bickar och bänka och sådär. Utan sådana här saker. Uthållighetsgrejer, så du vet att kroppen funkar även när liksom timmarna tickar på. Nu ska jag in och käka lite, så summerar vi det här sen. Så får man medalj också. Fan vad grymt. Tack så mycket. Tack. Otroligt fräsch ut. Ja, tack ska du ha. Ska vi se vad ni har att bjuda på då? Viltkebab. Ja, viltkebab. Det låter ju helt grymt. Ja. Den har ju gjort en kopp kaffe för den där. Den har gjort det. Sådär, då var man hemma igen och jag har hunnit sitta några timmar i bilen. Stelna till sådär skönt som man gör efter att ha hållit igång kroppen en längre tid. Vad var min tanke med den här typen av innehåll på kanalen då? Förutom att så här lite låtsas ödmjukt riva av ett Vasalopp. Min förhoppning på riktigt, min ambition, den är att vi ska inspirera och peppa varandra till att träna. För kriser är ju någonting som alla råkar ut för i livet. Kriser kan handla om individuella utmaningar, alltså ekonomi, arbete, relationer, hälsa. Och så har vi samhällskriser, de som vi måste möta tillsammans. Sådana som vi fokuserar på i Försvarsmakten och i den kontexten. Och en sak är väldigt säker. Din fysiska och mentala hälsa kommer vara direkt avgörande för hur väl rustad du är för att möta alla de här kriserna du har framför dig. Så då tänker jag att det blir ju en sjukt självklar och billig investering att investera i sin egen hälsa. För mig personligen så ser jag på träning ungefär som på att äta och sova. Det är någonting som jag gör varenda dag. Mer eller mindre då såklart beroende på hur schemat i övrigt ser ut. Men det är en del av livsstilen. Och sen då ibland så skickar jag iväg en sån här anmälan till någonting. Och det gör jag för att då vet jag att om jag har den här målbilden att jag ska klara den här utmaningen framför mig, då kommer jag öka på träningsdosen ännu mer. Annars så vet jag att den här utmaningen kommer bli allt för outhärdlig och för hemsk och plågsam. Nu kanske inte du är sån så att du går igång på att anmäla dig till lopp eller så. Men alla får liksom gå utifrån sig själva. Min poäng är bara att istället för att fokusera på vad andra människor kan göra bättre, för det är ju ofta där som vi landar, att man pekar finger åt andra och funderar på vad andra borde göra bättre och hur andra borde ändra på sig. Du har fan inte tid att fundera på vad andra gör för fel. Fundera på vad du gör för att du ska bli bättre istället, hur du ska växa som människa. Det kommer ju både ge dig mycket mer och framförallt så kommer det ge dig en bättre känsla, en positiv energi. Det får du ju aldrig av att liksom hitta fel hos andra. Så om vi påminner varandra om det, hur hjälper vi och inspirerar och peppar varandra till att växa som människor? Då kommer vi att få en mycket bättre förmåga tillsammans. Nu är det vår, nu är det liksom inga ursäkter längre, nu är det bara ut och röra på köttet. Vi har dessutom ett fritt samhälle som vi kan njuta av. Vi har allemansrätten så vi får vara och liksom till och med bo och leva i naturen. Det finns så jäkla mycket här som är glädjande, va? Som vi måste påminna oss själva om ibland. Är du så att du går igång på såna här utmaningar så kan du hoppa på, jag blev precis inbjuden till Älvsborgsmarschen i juni. Då är det 8 mil över 2 dagar med packning. Vore kul om vi ses. Vi har Para-Endurance Race i september. Rekyls och fallskärmsjägarklubbens helt fantastiska arrangemang i Karlsborg.
Biljetterna tog ju slut direkt i princip när de släpptes på någon timme bara. Om du är intresserad av att köra Para-Endurance Race och inte har biljetter, då skulle jag rekommendera Facebookgruppen, för att av någon konstig anledning så dyker det alltid upp en del tomtar där i slutet på sommaren som inser att de har glömt bort att träna. Och då vill de ju sälja sina plåtar, så att det brukar kunna lösas ändå. Hur som helst, oavsett vad du än går igång på, så hoppas jag att med det här avsnittet så hjälpte jag till i alla fall att påminna om att inspirera och peppa varandra till att träna. Nu är det bara upp till dig att, precis som vanligt, hjälpa mig. Ge mig lite feedback. Är den här typen av innehåll någonting som du vill se mer av, eller var det helt ointressant? Skriv i kommentarsfältet och berätta. Ställ gärna frågor också. Det kanske finns folk som är svinduktiga på i communityt att hjälpa oss att bli ännu bättre när det gäller både fysisk och mental hälsa. Det vore kul att hitta någon tråd, något ämne i det där. Så kanske man kan göra något avsnitt några gånger om året som handlar om utmaningar som får oss alla att bli bättre. För huvudambitionen är som vanligt: hur ökar vi vår förmåga? Det kan vi göra dels genom att snacka prylar och utrustning, men vi kan också göra det genom att fundera på hur vi växer som människor genom bland annat att träna. Med det sagt, så nästa vecka tänker jag då kör vi infrarött. Saker som syns i mörker och varför det är ett problem, och rättar ut lite begreppen. Prata lite om hysterin också. Ibland så tenderar det kanske att bli lite väl stort fokus på någonting som inte kanske alltid är livsviktigt. Hoppas att vi ses då.